Hej! Idag ska vi skapa som Siri Derkert. Skapa som... Men först så behöver vi ta reda på lite mer om Siri Derkert. Siri Derkert är känd som en konstnär med en starkt personlig stil. Hon hade 7 syskon tror jag. Ganska många. Och hon älskade konst. Och då kunde hon göra konst som var kanske lite åt det här hållet. Just det, man kan se ögonen, munnen och näsan och huvudformen, men det är inte superlikt. Det är inte som ett fotografi. Nej. För Siri Derkert, hon tyckte att det var spännande att försöka ta bort så mycket detaljer som möjligt. Hon fick i uppdrag att göra ett stort konstverk i Stockholms tunnelbana. Det var första gången hon fick möjlighet att rita så stort i betong. Den här tunnelbanestationen var även byggd som ett skyddsrum, så att människorna i staden skulle kunna ta skydd om det blev krig. Därför bestämde sig Siri att skapa teckningar på temat fred. Siri Derkert var 70 år när hon skapade detta. Och verket tog 4 år att göra. Och där har hon ristat i betong med en särskild maskin. Vi har kartonger som vi har målat. De här kartongerna har fått torka så att färgen är helt torr. Och nu ristar vi i kartongen med nycklar och vanliga bordsknivar. Kolla, man måste trycka lite så här. Blev det ett öga? Lite va? Ska jag göra ett till? Vill ni också prova? Får man göra vad man vill? Du får göra vad du vill. Du kan ju se om det blir ett ansikte eller vad det blir. Och man kan se vad det föreställer. Ni kanske har en fantasibild som ni vill göra. Kanske någon hemlig kompis eller mamma eller pappa. Eller kanske man vill göra någonting annat. Hon gjorde också mycket fåglar. Jag lär mig direkt det jag ser och jag hör. Jag är nyfiken. Jag har gjort en fågel. Som helt enkelt kollar på solen och himlen. Och ovanför hjärtat så står det Adrian och det är mitt namn. Och under hjärtat så har jag gjort ett hjärta. Eller ett till hjärta. Men det är inte, vad ska man säga? Jag kommer inte ihåg vad det hette. Kartong. Jag gjorde typ någon liknande typ björn eller någon panda eller något sånt. Jag tog nyckeln så gjorde jag ett runt hål. Och sen tog jag kniven och liksom tog under och lyfte upp plattan. Ja, den här som jag hade i ögat. Hur gjorde man då? Nu kan ni göra det här själva hemma. Och be gärna en vuxen om hjälp att ta bild på det ni har gjort. Lägg upp på sociala medier och använd hashtaggen Verkstaden Moderna Museet. Då kan ni också se vad andra har gjort. Kom ihåg att när du skapar hemma eller när du skapar överhuvudtaget så finns inget rätt eller fel, fult eller fint. Du kan se det som ett experiment.